eftermiddag. Idag den 21 december sänder vi extra på grund av jordens eventuella undergång. Ja, ni hörde rätt. Idag kommer bli en ödesdiger dag för människan om man får tro urbefolkningen i Sydamerika. Maya-folket har sedan länge förutspått att just idag kommer jorden och den mänskliga civilisationen att gå under. Maya-kalenderns stora årscykel tar nämligen slut idag. Och vad kunde väl passa bättre då än just jordens undergång? Vad detta verkligen kommer innebära för mänskligheten är svårt att säga just nu. Men vår reporter Svaltord Maltesson finns på plats i Lundagård. Där miljontals... Ja, eller i alla fall hundratals... Ja, där studenter har samlats för att bevittna, studera, protestera eller bara fundera. Svaltord, hur är stämningen där du är just nu? Ja, här i Lund har folk samlats på gator och torg för att vara tillsammans i denna ödets timma och för att möta slutet i varandras gemenskap. Upplopp, kaos, tragedi, kebab och falafel till hutlösa priser samt långa toalettkör är bara några av de faserna som mänskligheten står inför just nu. Lundagård är i upplösningstillstånd och hela världen väntar spänt på vad som kommer skall. Det här var Svaltord Maltesson för Student-TV i Lundagård. Och med oss på tråden har vi nu Berit från Trelleborg. Hon är en av dem som inte är övertygad om att jordens undergång faktiskt är kommen. Hallå Berit! Hallå ja, det är bra med er. Nej, det kan jag väl inte säga. Oron hänger tät i luften. Men du Berit, du tror alltså inte att jordens undergång är kommen? Jag ser då här och myser och hör på er. Oj, ja det var ju skönt att höra att någon behåller lugnet en dag som denna. Ja, nej, jag skulle vilja hälsa lite idag. Jaha, ett sista farväl till några nära och kära. Först är så gratulera Jörgen i Sjöbo. Oj då, fyller han år idag? Jörgen ska få en stor kram av mig den 27. Jaha, finns det någon mer du vill omfamna så här i elfte timmen? Ja, och sen hälsa till... Ja, där får gudarna oss hänga med. Och till Agneta och Rune prova lite. Ja, och så till Kerstin Karlsson med dottern Gunilla och hennes Christian. De är hemma nu. Ja, många av oss väljer ju att spendera sin sista stund i hemmets trygga vrå. Tillsammans med nära och kära. Några sista ord innan vi säger hej då, Berit. Och så, ja, jag skulle äta tvär, men jag hinner inte nu. Nej, jag ska gå på dans. Ja, då kan få rädda till. Folket har talat. Ja, vi är tillbaka i studion. Där jag har med mig den folkkära medieikonen Maria Montesami. Som ska hålla i nedräkningen. Över till dig, Maria. Hej alla snyggingar där ute. Jag kan förstå att i så här sista sekunden så kan man känna sig naken, rädd, exposed. Och då är läppstiftet din allra bästa vän. Jag gillar mycket läppstift. Ta gärna många lager så det verkligen täcker. Och jag bara älskar såna här event. Jag känner stämningen och hur publiken trånar efter mig. Och dagen till ära så har jag tagit med mig den här urtjusiga tasseln. Tofsar. Och jag bara älskar tassels. Ja men nej men, hörni, vad säger ni? Ska vi köra igång eller? Ja, men ska vi få se då då? Tio! Nio! Åtta! Klang och jubeltid, ditt minne skall förbliva. Fem! Fyra! Tre!
1 0 Det är en tryckt stämning bland åskådarna. Jaha, nej, men då går väl jag och hänger mig då. Det här är fjärde gången jag satsar pengar på jordens undergång och förlorar allt jag äger och har. Första gången var 81, då Jesus ska rika upp. Andra gången var 99, då jordens axel aldrig tippade över. 21 maj 2010 tänkte jag, det kan väl ändå inte misslyckas, men nej. Det var väl fan att jorden aldrig går under. Nu är jag ruinerad igen och nu finns väl bara en sak kvar att göra. Vänta. Vad är det där för sken? Jag är rik!